Inslaget presenteras av Hotell Plaza och Västerås Sinfonietta. Oj, det händer massor med saker. Här vid Vasaparken har vi väl en 30 olika föreningar och företag och studieförbund som har massor med prova på aktiviteter och ja, allt du kan tänka dig. Allt ifrån måleriet till fotboll till cheerleading till mulle. Ja, allt man kan tänka sig nästan. Det som kostar egentligen, det är förutom ponnyriding, och det är mer strategiskt för att det inte ska bli för mycket långa köer. Sen är det fiskdammen som kostar 10 kronor. Där allt oavkortat går till barnkliniken i Västerås, till aktiviteter för barnen där. Och sen har vi också en stor leksaksinsamling med hjälp av Läkarmissionen som vi skickar till barnhem i bland annat Baltikum. I år har vi lite extra insamling också till clownetterna. Så att vi också ger någonting tillbaka till de som inte har möjlighet att vara här. Årets festival, väldigt symboliskt tycker jag, med en 20-års jubileumsballong. Och så släpper jag upp den och så önskar hjärtligt välkomna. Många av kulturinstitutionerna är med. Allt ifrån då, Teater Västmanland till Karlsgatan, Konstmuseet, Växthuset, Kulturen, Domkyrkan, Frälsningsarmén. Och varje område där är ett eget festivalområde med scener och aktiviteter. Och det, som jag sa, det är också tanke för att det inte ska bli så mycket trängsel och att alla ska kunna göra saker. Är det mycket folk i Vasaparken, då kan man gå till Växthuset och få ansiktsmålning och lyssna på musik där till exempel. Så för länge, då byter det fram. Ja, här är lite cirkuspedagogik. Vi håller på att lära ut lite diverse cirkusdiscipliner. Man kan testa på att jonglera, såna här diabolos, såna här jojos som man kan hålla på med. Tallrikar, gå på lina, ja. Det man känner för. Hur stort är intresset för jonglering och den här typen av cirkuspedagogik? Ganska stort skulle jag kunna säga. Det är rätt populärt. Man kan ha som helgkurser och komma på och lite sådär. Vad brukar barn tycka är det roligaste att testa på? Gå på lina brukar kunna vara ganska utmanande och kul. Ja, det är något nytt. Speciell känsla i kroppen. Hur länge har ni hållit på och planerat för dagens festiviteter? Det är klart att vi börjar ganska tidigt. Vi börjar nog redan i november för att dra upp grundstrukturen. För att liksom gå ut med inbjudan till föreningar och organisationer. Sen är det ganska, framförallt sista 3-4 veckorna, är det hyfsat intensivt. Men jag känner mig rätt lugn ändå faktiskt. Alltså Växthuset startade ju den här, då hette den Barnens dag 1997, med bakgrund av att vi ville göra någonting annat som bara byggde på upplevelser och prova på, allt skulle vara gratis. Sen har det ju vuxit enormt mycket. Jag menar, första åren var vi bara på Växthuset och nu är vi i princip runt om i hela stan. Gillar ni teater? Ja. Har ni spelat något teater själv någon gång? Nej. En gång. Är det någon superhjälte ni gillar absolut mest som har mask på sig? Spiderman. Ja, det är lite samma färger i alla fall. Blått har ni börjat med. Jag kan säga att det blir en egen Spiderman-mask av det här. Ja, kanske. Har du varit och gjort någonting annat också? Åker tåg. Ja. Vi har kollat ner de där hästarna, eller renarna. Vad tycker ni om när det händer mycket på stan så här, så man kan testa mycket saker? Är det kul? Det tycker jag är jätteroligt. Hur känns det i magen nu när det ändå dagen är här? Ja, det känns ju fantastiskt. Jag är ju också extremt barnslig, som mina barn säger. Jag är nog den barnsligaste pappan som finns. Så att jag tror att jag är rätt person också på rätt plats att göra en barnfestival. Inslaget presenteras av Hotell Plaza och Västerås Sinfonietta.